Ja, nu har vi den 1 oktober och vi ska ta och titta lite grann hur posten ser ut i Lockeria just nu. Klockan är 12.30 ungefär och det serveras lunch just nu här. Så vi ska se här. Där står det att det serveras lunch. Vi har ett antal gäster här nu i restaurangen. Det ser ut soppa, sallad och sen också ett antal olika huvudrätter så att säga. Dagens lunch. Och vi tittar kort in i köket och ser hur det ser ut här. Tack, tack. Och nu ska vi ta och titta på hur det ser ut med utrymningsvägen här nu. Så där har vi städat i ordning. Alltså, man kommer ut här. Och nödutrymningen är över den dörren där uppe. Här är borttaget allting. Och det är städat i trappan. Kan vi se vad som finns här i övrigt i rummet. Det är lite utomhusstolar. Också inomhusstolar så att säga. Men det är väl egentligen ingenting att titta på. Och när man kommer upp i utrymningsvägen här. Jag satte personligen upp en lapp här tidigare. Där det stod att dörren ska hållas låst. Men dörren är egentligen inte låst. Utan det är bara det att den är stängd med ett vred. Ser man så. Och öppnar upp dörren. Och anledningen till det här det är att dörrtrycket inte fungerar som det ska. Så att från soprummet, där det kan uppstå brand alltså, där kan dörren bara gå upp på det här sättet. Och det är olyckligt, så därför sa jag att det ska vara låst. Det är bara ett dörrvred så. Och sen är det soprummet. Och det är en annan brandcell. Det är en branddörr det där. Och sen går man ut här. Så, och där är man ute. Alltså, soprum, det kan uppstå brand här, men och utav den anledningen så föreslår jag att dörren ska stå stängd inom citattecken, för att dörren är öppen inifrån, det är bara ett dörrvred, så att dörren är inte låst, det är bara det att den är låst från utsidan också för att obehöriga kan annars ta sig in i restaurangen. Så att det är bara att vi drar åt där. Och i den mån som det ska utrymmas gör man så. Öppnar upp dörren. Dörren är alltså inte låst. Den är bara tillstängd. Sen är frågan om det är en inåtgående dörr. Och det är ju ett stort företag att ta och
gör en utåtgående dörr, och dessutom är det ett soprum med sopcontainer och liknande. Så att det är nog bäst att den är inåtgående. Och här skulle man kunna ta och sätta upp en sarg längs golvet så att inte den vagnen står och hindrar en sarg längs golvet här. Så att den har sin plats och det är fri passage här till dörren ut. Jag kan säga att jag är själv arkitekt och jag hjälper Reinaldo och Rosa lite grann. Och som arkitekt arbetar jag som brandansvarig på Arnt Malmqvist och Skog, Arnt Malmqvist arkitekter. Och jag har bland annat gjort brandritningar och liknande till Jakobsbergs centrum, Norstedtshuset på Riddarholmen, Tranebergs strand med fler. Så att jag har erfarenhet av det här och jag tycker att det här är fullt tillräckligt nu. Det var stökigt här tidigare, men allting är borttaget som sagt. Och anledningen till att vi vill ha den dörren stängd, inte låst, stängd, det är att det förekommer flugor i soprummet. Och vi vill inte ha ut dem i restaurangen. Och dörrtrycket är sådant att man kanske ska gå på fastighetsägaren och be honom justera den där dörren för att den öppnar sig automatiskt annars. Alltså den låser inte till på ett bra sätt. Trycket är... man behöver inte trycka ner dörren utan bara peta lite på dörren så åker den upp. Och det har förekommit många gånger tidigare, så att därför satte jag upp en lapp att dörren ska hållas stängd. Jag skrev låst därför att trycket är som sagt defekt. Dörren går bara upp utav sig självt. Ja, det var så. Nu ska vi bara titta ut i restaurangen igen. Okej, jag tror att det räcker så. Ska vi se här, det är en utrymningsskylt där. Att här är en utrymningsväg. Och det ska alltid finnas två utrymningsvägar från en restaurang. Och det här är givetvis då den huvudsakliga utredningen, entrédörren. Men om det börjar brinna där utanför så då tar man sig ut via den vägen. Jag tror inte att det är några problem. Okej, tack och hej. Jag heter Thomas Henriksson, ska säga. Hej då. Och jag ska säga också att jag arbetar gratis, eller gör det här gratis åt Reinaldo och Rosa, för de är mina vänner. Och jag tycker de är väldigt trevliga. Jag tycker att de ska få driva den här restaurangen. Jättetrevlig restaurang. Okej, hej hej.